Hey Lupa, welcome to a new video här på min kanal. Idag tänkte jag spela lite mer Fortnite, men utan mina vänner. Så jag sätter igång helt. Skit i någonting annat. Vi bara sätter igång. Som jag får min vän och vänner. Tre timmar sedan. Nej. Jag bara ser det här. Gå hit bak och ställa dem sen. Jag loppar in. New available element. Jag har kommit över 52 gånger. Jag ska komma 3 till. Så jag bara gör. Spelar med 3 matcher. Ja, det är en id. Jag spelade game igen. Och jag fick en legendary score som dök ut i ödemarken. Det var... Jag blev helt... Alltså jag vet inte hur... Hur är det ens möjligt? Men ja, jag fick det. Det var konstigt, men ja. Det är för fin noise. Det går nu. Gå hit först. En slurp och en... Åh, jag ska ju gå hit först, bra. Det var... Oh shit! Man ska inte göra som en... samma kinjon, det är inte bra. Borde inte jag göra. Ja, svin. Oh, ja. Här uppe har vi en kista. Oh, en blå. Sån där och lite bandage. Jättebra. Tog jag ammo nu? Tror du? En till som vill ta barn. Jag
Och där. In the Lord in legendary score. Let me give you that again. And hur den gjorde det, men den gjorde det. Tycker jag nog att vi sticker, va? Sticker till mitten. Där har vi en slurp. Den ska jag dricka på dyren. Och jag får 100 shield. Ja, det är minis, men det är sånt då. Nu kommer de flesta stickit ifrån. Ah, shit. Det var så himla svårt i vattnet. Skulle hunnit upp på den där bildningen. Byggningen. Två till måste jag komma döda. Sju till. Jag klarar mina två daily challenges. Jag vill ha flush för jag vill hitta...
Nej. Kistor. Nej, jag vill en flash känt eller inte. Är klockan redan kvart i två? What? Jag har inte hållit upp klockan. Han är lite inloggad i. Oj, jag kommer bara förlefta när jag säger det. Alltså. Jo, men vi kan bara hoppa delen. Jag vill ju gå flash nu, men... Kan jag gå Greasy Girl bara för det är roligt? Nej. Den här take the risk. I will not take the risk. Det finns ingen kista här va? Nej, det är ingen kista. Jag landade för... Okej, du landade. Kunde inte ens komma topp 50 alltså. Kunde inte ens... Oh my god. Men nu! Chili cringe, though. Nej, men det är ingen mer. Ja. Eller? Ja, då ingen.
Aber jetzt habe ich noch irgendwas mit Geschichte. Oh mein Gott, ich pixel mein Auto. Slip. Jetzt pass bei dem Moment. Schön, Auto. Oder. Was? Jag har en kill här och jag ser mig allt och sådana. Men snart. Oh my god, vad mycket gammal den här killen har. Alltså, ska man ta minigunnen? ...84. Jag vet att det är en kille till här. Kan jag komma? Alltså. Han ska se nu också. Där fick jag en andra killen för gamet. Nej. Det är inte. Men. Ja. Och jag är inte så bra på det här spelet, så om man säger på det sättet. Jag har dock potential att bli bra om jag spelar mycket av det. Just nu har jag secret speltid. Oh my god, en vindmaskin. Vindmaskin. Vändningmaskin. Okej. Jag vill inte ha någonting förutom den där blåa rifle i den där, men what? Alltså, hur många lamor har du hittat på ditt account, seriously? Jag tror jag hittat typ 4. Ja. Det här var ju smart att gå upp. Oh my god! Oh shoot my ass.
Där var den. What? Åh nej! Jag dödade mig själv. Oh my god. Världens... Jag försökte bygga upp och få en kill. Så halkar jag. Eller så ramlar jag ner från mitt egna bygge. Oh shit. Men jag går in i till game nu. Oj. Men alltså, bara jag får en tactical submachine gun så kan jag döda många, så kan jag döda folk i alla fall. Kan jag döda lite folk i alla fall. Alltså, jag älskar såna som miniguns och tactical submachine guns. För de skjuter så jäkla många skott på gången. Oui. Det är din lillebrorsa. Snobbiga shortsen. Finns det kista på berget, tror jag. Gör det. Ja, det gör det. Det finns tre kistor på våra berg. Oh my god, jag är så jävla död. Nej, jag tror det. Nej, jag vet inte riktigt. Men jag vet att det finns i... Jag vet inte om det finns ett där ställe med den där stora trästolen. I så här lite... I den här lilla träladan. Typ. Vid stolen. What? Jag hittade den där ett game. Ah, okej. Då vet jag inte. Jag vet inte. Jag håller inte koll på såna saker. Jag har inte koll på såna saker. Huntade hilsen går jag nog. Dropp. Det var perfekt. De droppade.
Jag har inte ens landat så jag kan leva. Yeah. Oh. Bullshit, vad få mina vänner som är inne. Oh my god, vad många. Jag har inte så mycket vänner. Jag har 32 vänner. Så... Men... Och Erken har jag bara 11. För de flesta av de där 32 vännerna är bara random personer som helt plötsligt har blivit vänner med mig. Ja. Ja. Wow, chipped on the... Oh my god. Vänta, va? Nej, gjorde han det på era mammas kreditkort? Nej! Oh my god. Jag kommer ihåg när jag gjorde det med FIFA points. Ska vi landa typ här, eller? Okej, vi landar lite. Jag köpte det för 300 någon, det var i alla fall någonting 100 någonting. Något hundratal var. Och Noel var här då också, så vi var vi lurade mamma lite då. Vi sa att det inte var meningen. Jo, men vi gjorde det. Oh my god, jag har inget vapen. Jag har bara en pistol. Brö. Oh my god, är du nere igen? What? Är du uppe? What the fuck is it? Vi köker. Oh my god. Det här var inte bra för mig. Det är två här. Oh my god, det var två där. Jag skadade dem jättemycket. Men kunde inte få dem. Mm, det är sant. Om jag hade haft en tactical submachine gun där, då hade jag nog tagit dem. Jag suger med shotgun, så jag vet inte varför. Men jag suger med dem. Jag kan literally inte träffa folk med dem. Nej. Wee. I början av spelet så alla... När Noel var typ här, han bara tar shotgun och jag bara nej, jag kan inte använda dem. Sen så... Oh what? Åh, här är en Raven skin. Lonely. Okej. Här? Random bara. Det var aha, ja. Ja. Vilka bra sångare vi är. precis. Där är bilen som vi körde med.
Oh wait, what? Vart? Åh, en lama! Ja. Mm. Den satt fast i ett berg. Den satt fast i ett berg. Ja. Oh my god, jag kommer ha 100 kill direkt. Men jag fick inget vapen i det, så det är lite fakt. Nej, jag vet. Ja, jag vet, för det är en kille precis vid mig. Oh my god, jag kan inte byta. Jag kan inte byta till min pickaxe. Åh, jag hittade en burst, Åh, jag ska bara springa runt hela skiten. Wee. Varför bygger jag mig inte upp? Nej, jag kan inte bygga mig upp för jag vill ha den där vending machine-saken. Ah, fuck it. Jag kan inte gå runt. Ja, det är jättemycket folk där. Jag kommer. Det är folk. Oh nej. Nice. Det är folk precis vid mig enligt. Bort. Okej, okay, kommer. What the fuck? Holy shit! Oh my god, jag har 2 HP, Oh god. Ni måste se, men vi ses i en annan video, så hej då!